Då ska vi se vad aktivistkravallsgrupperna hade för sig och hur de bearbetade sina tankar vidare. Som ni kommer ihåg så hade vi två stycken. Grupp 1 och grupp 2. Här har vi grupp 1:s karta och här har vi grupp 2. De bestämde sig båda för att de ville gå bakåt i historien och därför tyckte vi att det var bra att slå ihop de här strukturerna. Så vi skapar faktiskt en karta av de här båda. Vi kan se här hur grupp 1 hade redan förberett för historisk aktivism. Så därför har vi kopplat in den kartan här. Och vi kan se här en ikon av den kartan. Samtidigt så ser vi att det finns flera bruna begrepp här i den här kartan. Och det betyder i princip att de här begreppen även förekommer i den här nya kartan. Om jag därför tittar på till exempel femmen här och tittar på sammanhang så ser vi att femmen förekommer även i den andra kartan. Och navigerar jag dit nu så går jag dit på ett annat sätt. Och ni ser att femmen är rött här nere. Det betyder att jag har navigerat in i den här kartan genom femmenbegreppet. Klickar jag någonstans så försvinner det där. Och jag kan gå tillbaka genom att välja den här andra kartan. Vi ser här alla kartor där det här begreppet förekommer och den karta jag befinner mig i, historisk aktivism, den är utgråad medan aktivistkravallkartan är den andra. Så låt oss gå till den här historiska aktivistkartan och titta på hur den är uppbyggd. Det är en tidsaxel, den går neråt. Ni ser att det här går tillbaka i historien och vad det fokuserar på här är ju i princip dels på kvinnohistorien. Vi går tillbaka ända till häxbränningarna och häxhammaren här som var en fruktansvärd bok. Dess latinska namn var Malleus Maleficarum. Den hade ett oerhört inflytande under senmedeltiden och renässansen. Den användes som manual för häxbränningar och annat. Det kvinnoförtryck som har skapats genom den här boken är antagligen unrivaled, som man säger på engelska, i historien. Så att den här boken har ställt till med mycket ont. Här är vi alltså på 1600-talet. På 1800-talet så tittar vi här på en karta som handlar om kvinnliga och manliga dygder och laster. Manliga dygder på den tiden i det borgerliga samhällets framväxt. De handlade väldigt mycket om samma sak som kvinnliga laster gjorde. Det visar sig i princip att manliga dygder svarar mot kvinnliga laster och tvärtom. Vilket är väldigt intressant. Så att det finns en framväxt här och så kommer då så småningom franska revolutionen. Franska revolutionen. Kvinnorna marscherade i Versailles. Kvinnorna tågade till Versailles därför att de inte har bröd att äta. Det finns hungersnöd helt enkelt. Det är ju i det här sammanhanget som Marie Antoinette har fällt sitt berömda yttrande att ja, men har de inget bröd då kan de väl äta petit jour. Här är alltså fram i slutet av 1700-talet. Napoleon tar över, skapar det upplysta kejsardömet. Han går på 10 år från löjtnant till kejsare. Samtidigt som han inför moderna lagar. Som mycket handlar om ett rationellt samhälle. Man inför metriska måttsystem till exempel. Man hade innan det metriska systemet ungefär 250 000 olika mått i Frankrike. Det var ju ganska klart att det var svårt att handla med varandra då. Så det som växer fram här är, kan man säga, det moderna köpmanssamhället. Det moderna handelssamhället. Detta sker inte utan motstånd. Det uppstår ett motstånd mot rationalismen. Som bygger på i botten på tysk romanticism. Den tragiska hjältedyrkan. Schiller och Goethe och tanken att människan är mer än bara en konsument och en handlare. Den ryska slavofilin har byggt vidare på det temat. Det som man kallar ibland den speciella ryska mentaliteten. Och det handlar väldigt mycket om romantisk hjältedyrkan. Det här är också kopplat till vad man kallar för ibland för orientalism. Som handlar om den schematiserade schablonbild av orienten som vi har haft i västerlandet. Kinaslottet på Drottningholm till exempel. Och det är exotismen i andra kulturer. Det finns en motsvarighet till det. Vad man ibland kallar för occidentalism. Det handlar om stereotyperna om västerlandet som kommer ifrån de andra kulturerna så att säga. Den termen är skapad i princip som en motsats till orientalismen. Som termen myntades av en berömd forskare som heter Edward Said som skrev om det här på 70-talet. Där är bland annat då i occidentalismens
sätt att se på västerlandet så är västerlandet en själlös, kall effektivitetskultur. Där handel och materialism betraktas som meningen med livet essentligen. Vad man då knöt an till här i reaktionen mot det där, det är den gamla manikeismen. Som var en gång i tiden en konkurrent till kristendomen om att bli statsreligion i Romarriket. På 200-300-talet var den väldigt utbredd. Där delar man upp världen i två olika delar. Det är ljus och mörker, det är gott och ont. Och det är children of light and evil children of darkness som vi ser här. Här ser vi här. When Ronald Reagan spoke of the Soviet Union as the evil empire and George W. Bush lumped North Korea, Iran and Iraq together as the axis of evil, they were speaking in Manichaean terms. Manichaismen är alltså en dualism kan man säga. Det finns en fundamental motsättning mellan gott och ont. Så Gud härskar inte över hela världen som han gör i kristendomen. Där man har problemet med lidandet och varför tillåter Gud lidandet i en värld där han är allsmäktig. Gemensamt för kritiken emot det västerländska levnadssättet här då är det vad man kallar ibland den syndfulla staden. Där man då väsentligen bara ägnar sig åt det materiella och därigenom tappar bort det andliga. Det är ett genomgående tema i den kritik av västerlandet som har kommit fram. Och som bottnar i västerlandets egen kritik utav det rationella. Och här byggde man då vidare och framförallt under februarirevolutionen så togs den första verkliga fighten om demokrati som slogs tillbaka. Robert Bloom blev dödad, han var en av de tidiga pionjärerna. Och 10 år senare så kommer väsentligen det kommunistiska manifestet av Karl Marx. Och här föds konflikterna mellan socialism och liberalism. Och frågan om vem som får rösta blir avgörande. Och där har arbetarrörelsen då arbetat för kampen om allmän rösträtt. Och suffragetterna som togs upp av de båda grupperna, kom in på dem, har arbetat för den kvinnliga rösträtten. Och det som är intressant är att det faktiskt behövdes en speciell rörelse för detta. Det säger också någonting. Och i samband med de fredliga revolutioner som genomfördes i Skandinavien, arbetarrevolutionerna i början av 1900-talet, där arbetarrörelsen faktiskt kom till makten på ett fredligt sätt, det är unikt i världshistorien. Men det var oerhört nära att det blev revolution i Sverige, framförallt 1908-1909 under storstrejken. Sprängningen av fartyget Amalthea är en berömd händelse där. Här är Wikipedias beskrivning då att det var ett av de mest spektakulära attentaten i Sverige i modern historia. Han som genomförde det, Anton Nilsson, han var den sista personen i Sverige som blev dödsdömd. Han blev aldrig avrättad utan frigav sig själva verket 9 år senare i samband med bolsjevikrevolutionen i Ryssland 1917. Även suffragetternas kamp för kvinnlig rösträtt som ledde fram till feminismen kan man säga i sin moderna tappning. När kvinnan som ställde sig framför kungens häst i England, suffragetterna, ja, hon var en suffragett. Bara för att visa att hon var emot det här med att kvinnor inte fick rösta, att de hade lägre inkomst. Intressant grej som vi hittade på 3 typer av förortskravaller framförallt. Som har börjat med att en polis skjuter en civil. Och vi är nere på Göteborg här 2001. Det var en EU-toppmöte där George Bush var närvarande. Och människorna ville uttrycka sina åsikter och tankar genom att starta upp en kravall. Och det blev inte så bra. 53 polismän skadades. Och här ser vi också kopplingar till Göteborgshändelserna som ju handlade om attack. Det blev ju i praktiken attackrörelsens svanesång eller dödskamp i Göteborg. Den föddes ju i Seattle 1999 i samband med WTO-mötet där. Och IMF och Världsbanken och en sorts protest mot den här typen av strukturer och hur de handhas av de dominerande ekonomiska krafterna. Här ser vi då en koppling till, vi ser WTO. Begreppet ingår här i en annan struktur, en annan karta. En kontext omkring det här som vi har kopplat in som sätt att vidga sammanhanget. Det här är en karta som beskriver global ekonomi på olika sätt, på olika nivåer. Lite grann i de här glokonomiska termerna där man arbetar med lokal
nationell, regional och global. De här namnen och förkortningarna, de har ni stött på i olika sammanhang. Här kan man dessutom titta på strukturer bakom, för de här är kopplade till någonting som kallas för Wolfram Alpha, som är en väldigt intressant typ av semantisk sökmotor, kan man säga. Och här letar vi nu fram vad grupp 8 eller G8 handlar om. Det som är väldigt intressant att se här då i den här kartan, det är ju att gruppen om 8 i själva verket bara består av 7. Och det är för att man har tagit bort Ryssland nu bara för ett par dagar sedan. Eftersom man har bestämt sig för att inte genomföra det här grupp 8-mötet i Sochi på grund av det som händer i Ukraina. Så här ser vi nu hur systemet här har letat fram den här informationen i realtid. Wolfram Alpha är någonting mycket mer avancerat än Google på det sättet att den hittar och beräknar information genom att kontakta levande databaser. Så vi kan se här att Ryssland har redan suddats ut ur G8. Så det är ett intressant sätt att följa med vad som händer i politiken. Man faktiskt är kopplad mot levande databaser. Pussy Riot, ja, de har ju varit aktuella ett par, tre år nu. Och inte minst i Sochi 2014 här visade det ju sig att det har dykt upp en ny olympisk gren, höll jag på att säga, som man skulle kunna kalla för Whipping Olympics. Där, om det inte vore så tragiskt, så är det nästan tragikomiskt. Det spreds ju som en toppnyhet över webben, hur man piskade upp de här tjejerna, kosackerna, som gav sig på dem med vidpiske. Det här är ju ett av de bestående minnena från Sochi-olympialen. Om vi nu tittar tillbaka på den här sidan då. Tanken här är att försöka hitta, beskriva någon sorts mappning mellan de här, även om det är lite olika tidsskalor här. Manikismen är ju långt innan häxbränningarna till exempel. Och här är vi inne någonstans på olika typer av extremism. Religiös extremism är ju kopplad till det muslimska brödraskapet och framförallt islamismen. Islamismen var en ideologi som utvecklades av bland annat Mohammed Talikani och Said Qutb, som låg till grund för bland annat Osama bin Ladens sätt att se på världen. Och jihad som en grundläggande struktur. Det är alltså ett exempel, som det står här, på religiös extremism. Den sekulära extremismen har att göra med den sekulära nationalismen, som utvecklades inte minst i Japan på 1800-talet när man öppnade Japan mot västerlandet. Det var då kamikaze-kulturen utvecklades som en variant av det här motståndet mot det västerländska köpmanssamhället. Den judiska nationalismen däremot, den startade som en sekulär rörelse i slutet på 1800-talet, 1898, av Theodor Herzl. Och det var tanken att judarna skulle kunna ha ett eget hem som stat. Det hade inte med religiös tro att göra. Det blev senare uppstod en variant av sionismen som var religiös också. Och det kan vi se här. Väsentligen så dök sionismen upp som ett svar på den antisemitism som fanns och har funnits traditionellt historiskt i Europa sedan många hundra år. Så det har inte med Israel att göra i sig. Utan det är en lång och mycket tragisk historia. Vi ser begreppet vem är terrorist här. Den sekulära extremismen under 30-talet utvecklades bland annat i Israel. Vi ser här Irgun till exempel. Vad är det för någonting? Jo, om vi går och tittar här på Mellanöstern så kan vi se här en karta över Mellanöstern. Väsentligen dess utveckling sedan det ottomanska rikets fall här och första världskriget, andra världskriget. Här ser vi den lilla röda pricken. Det var den pricken jag navigerade in i. Och det här handlar då om vad man skulle kunna kalla för sionistisk terrorism, som uppstod genom att man tog lagen i egna händer. Man, på den tiden handlade det om att skapa invandring till det som då kallades Palestina och som styrdes av britterna på ett mandat från det dåvarande FN som kallades för Nationernas förbund. Och det är det brittiska Palestina-mandatet. Här är brittiska mandatet för Palestina fram till 1948 när Israel bildades. Och här var det krig mellan britterna och israelerna, eller judarna då. Det där ledde till bland annat, det fanns en judisk terrorgrupp som hette Lehi, också kallad Sternligan, som bland annat mördade Folke Bernadotte 1948.
Han som var ledare för Sternligan blev så småningom premiärminister i Israel. Så att det här med vem som är terrorist och vem som förhandlar med vem och så vidare, det är inte så enkelt. Det är det som det här försöker problematisera då. Vem är egentligen terrorist? Sen vad som händer här när vi går över hit så ser vi att det finns en sida här som handlar om den religiösa extremismen. Och där har vi då Said Qutb och Mohammed Talikani. Talikani var inflytelserik med Khomeini i Iran. Och låg bakom mycket av den iranska filosofin. Och det är kopplat till Hezbollah i Libanon som är väldigt nära kopplat till Iran. Medan Qutb är mera sunnimuslimsk och kopplad till Osama bin Laden. Det som hände i det arabiska upproret som man talar om, den arabiska våren 2011. Det var ju egentligen ett utbrott av sekulär arabisk nationalism, det vill säga icke-religiös arabisk nationalism. Och den har inte så många år på nacken, den går tillbaka till Algeriets frihetskrig, till Bashir al-Assad, Syriens presidents far Hafez al-Assad. Och Saddam Hussein är ett annat exempel, Muammar Gaddafi, att bygga upp en nationell identitet. Egypten är ett bra exempel på det. När Nasser nationaliserade Suezkanalen 1956 så skapade han en stor internationell kris och där man för första gången fick syn på den sekulära arabiska nationalismen kan man säga. Och där har man ju då av oljestrategiska skäl varit väldigt rädd för en sån utveckling. Och snarare föredragit att hantera den religiösa extremismen, för den är lättare att så att säga motivera att man bekämpar. Men vi ser på Egypten här nu, Nasser och Sadat som tog över mördades 1981. Mubarak, 30 års militärstyre. Morsi som väljs demokratiskt men som sen avsätts i en militärkupp. General Sisi som nu styr en regim som bara i dagarna har dömt 279 muslimska brödraskapsanhängare till död i massrättegångar. Så att det finns konflikten här mellan den religiösa extremismen och den sekulära extremismen är en oerhört stark kraft idag och som är ett stort problem som vi måste hantera globalt. På det här sättet så ser vi hur inbäddningen av de här begreppen som man började med och jobba med har funnit sin plats i ett större sammanhang. Och de här kartorna är inte sista ordet i utvecklingen, tvärtom, utan det här är ett försök att placera in begreppen i ett större sammanhang. Sen ska vi återvända och ta ett varv till och se hur vi kan bygga vidare på de här begreppen. Därför att det här är aldrig färdigt. Det viktiga med modellering är processen och inte produkten. Och när man börjar se hur begreppen hänger ihop, när man börjar samla strukturerna och connecting the dots, då händer någonting väldigt spännande.